Vi ska här idag berätta om nya fynd som har gjorts här i kanten av Söderfjärden. Medellatan mukana. Ja siihen törmäs ajankohtaan vielä, että silloin tämä alue on ollut sellaista mannerjalusta aluetta ja ei kovin syvää, että voidaan ajatella, että siihen aikaan Söderfjärden on ollut myöskin siis tällainen matala merenlahti ja maksimissaan 100 metriä syvä, tai en usko, että niinkään syvä, vaan että hyvin matala merenlahti, eli tämä kuvastaa tämmöistä mannerjalustaa, joka on kulkenut sitten näillä korkeuksilla. Tämä on ollut kuivaa maata, tämä alue, ja tässä on sitten merialue, ja rantaviiva on sitten mennyt tässä kohtaa, että tietenkään nämä ei ole ihan niin kuin millin tarkkoja nämä, mutta kutakuinkin siinä vähän selviää, että miten ollaan sijoituttu. Ja me tehtiin sitten näistä kaikista löydöistä, mitä siihen mennessä oli, niin abstrakti, ja se pidettiin esitelmä sitten Houstonin Lunar ja Planetary Science-konferenssissa tietenkin virtuaalisena, ja julkistettiin siellä sitten nämä löydöt. Ja se, että mitä tässä nyt tapahtuu, miksi meillä on ne sedimenttikivet tuolla kallioperän rakosissa. No se ajatus on niin, että nyt kun meillä on niitä sokkilamelleja, jotka kertoo, että ne kivet on kärsinyt jopa 20 gigapaskalin paineista. Ja semmoisia paineita ei ole kuin kraatterin keskellä, siinä syntyhetkellä. Niin sitä kraatterin materiaalia siinä syntyhetkellä on täytynyt joutua tuonne reunalle. Eli puhutaan tämmöistä heittelekerroksesta, ejekta-kerroksesta, joka, no se puussahan näkyy hyvin, että siellä on hyvin tämmöiset niin kuin laajat heittelekentät. Eli sehän tapahtumaltaan tämä kraatterin synty, en käy sitä nyt tarkemmin läpi, mutta sitä voidaan verrata ja aina verrataan ydinräjäytykseen, jossa myös tietenkin materiaali lentää ja sinkoutuu kauas eli tämä materiaali on peräisin tästä kraatterin keskustasta. Ja tämmöistä esiintymää ei tiedääkseni ole muualla Pohjoismaissa, että Eestissä on Kärtlan kraatterissa sedimenttikerrostuma tai heittelekerrostuma, mutta se on meren alla. Ja se on vain kairauksissa tavattu. Sitten Ruotsissa on Loknen kraatterissa, mutta se on myöskin vain kairauksissa tavattu. Mutta on ainakin Pohjoismaissa, en uskalla sanoa, että onko Euroopan, mutta kuitenkin Pohjoismaissa nyt sellainen paikka, jossa me voidaan oikeasti nähdä se heittelekerros siellä ja mennä katsomaan. Se on siinä meidän jalkojen juuressa ja en tiedä vastaavaa sitten muualla. Ja se on ollut piilossa 500 000 vuotta, kunnes se nyt sitten paljastui. Ja se kertoo sen myöskin, että koska meillä on tämmöinen kerros siellä löydettävissä ja ollaan se löydetty, niin että se on niin hyvin säilynyt, että se on alkuperäisessä kunnossansa tavallaan tämä kraatteri. Eli se ei ole kulunut juurikaan lainkaan, että Suomen kallioperähän on voimakkaasti kulunut, erodoitunut, jos ajatellaan, että meidän graniitit syntyy useiden kilometrien, 10-15 kilometrin syvyydellä ja meillä on nyt ne tässä nähtävillä, niin se tarkoittaa sitä, että sen verran kallioperä on kulunut pois. Eli se ajan hammas on aika armoton kyllä, mutta nyt on käynyt tuuria, että tämä Söderfjärden kraatteri on näin hyvin säilynyt. Siitä on todistaa nyt tämä löydetty kerros. Ja meillä tutkimukset jatkuu tietenkin ja nyt sitten niin kuin Mats tuossa kertoi, että sitten meille asiantuntija varmasti sieltä Uppsalan yliopistosta
tulee, joka ymmärtää sitten näiden mikrofossiilien ja fossiilien päälle ja löydetään, pyritään niitä tunnistamaan ja ehkä saadaan myöskin jotain uutta ikämääritystä, eli haluttaisiin sitten tarkentaa vielä tätä ajankohtaa, koska se törmäys on tapahtunut ja tästä on, näistä löydöistä on tulossa sitten, me ollaan kirjoittamassa tieteellistä artikkelia. Okei, kiitos esityksestä, Satu. Nu kanske vi borde presentera de här stenarna som finns här också. Här är en bit av kraterkanten där från Söderfjärdsbacken med ganska smala sprickor som är fyllda med material. Här ser ni det om ni tittar lite närmare på det här. Ni kommer att få se en bred spricka där på stället. Och här är, vem berättar om det här? Kerrotko tästä vähän? Ai, joo. Mä katson ensin, mikä se on. Joo. Ihan. Kaskas vaan. Joo. No niin. Se on sama tässä. Joo. Kyllä. Meillä on myös uusia löytöjä lohkareiden muodossa. Eli nämä on sellaista törmäyspreksiaa, mikä on siinä törmäyksessä siis syntynyt. Ja Juhanin löytöjä sitten tässä. Että näissä varmaan... Nyt lähdetään myös tutkimaan. Joo. Ja tässä voi olla tämä sula. Siinä voi olla sulaa. Ja joo. Se merkitsee mitä? Siinä voi olla sula. No siitä voidaan saada ikämääritys. Joo, se oli. Kiitos vastauksesta. Alltså man kan få en åldersbestämning på kratern. Vi säger nu ungefär 520 miljoner år, men det kan hända om det här lyckas så kan man då få en ganska precis åldersbestämning. Plus minus 1, 2, 3 år. Ari? Ja, Ari Sönnberg, nyhetsfinalist. Ymmärrätkö oikein, että tässä on oikeastaan kolme tämmöistä uutta juttua. Yksi on ne sedimenttijuovat ja toinen on tämä... Se on samaan, sedimenttijuonet ovat heittele. Ja se kolmas on tämä fossiilikuvio. Joo. Joo, okay, joo. Sitten meillä on nyt on Juhanin löytämiä näitä impaktipreksioita, joita aletaan nyt sitten tutkimaan, että okay. Mitkä on tässä näin. Kyllä, joo. Så tar vi fossilfynden. Peter som hittar det här. Se nyt några ord om det. Ota vaan syliin se ja Joo, tää on tein. Syliin? Joo, väärin. Joo, mä nyt vaan jäät viisan omas kahdolla. Kaikki fossiilit tykkää. Se on viitän steenaa. So, här är någonting som ser ut som ett skrott från den tiden. Alltså om kratan om kratern bildades 520 miljoner år sedan så det här kan vara, eller är det samtidigt? Mm. Det beror på vad den här stenen innehåller, på vilket vi har inte vågat öppna den något på sidan. Men där var ju något, ni såg något trilobiter där på bilden också i något skäl. Trilobiter är sådana här. Kanske ett par tre centimeter långa djur från den tiden. Och så syns på andra sidan. Vi har nog avtryck liksom där det har varit. Några djur som har kryp eller där det har levat eller så. Och den här specifika stenarten är alltså? Kambrisk sandsten. Det är sandsten, kambrisk. Kambrisk, och det är en tidsperiod. Ja, jag vet det. Och det är en sandsten. 490-540 miljoner år. Här har vi då ytterligare ett fossilfynd som visar ett spår av en mask som kröp fram på havsbottnen för ungefär 520 miljoner år sedan. Det
nästan 10 cm långt spår. Vi har den i vitrinen här, för det är ett spår som man inte får gå och fingra på, för att det kan då förstöras till det spåret, men det är alldeles tydligt en mask av något slag som har sakta rört sig där i leran på botten, och det har då bevarats i mer än 500 miljoner år. Mera kring det här, frågor, kysymyksiä? Ja. Jag tänkte bara så där allmänt. Att vad vi tittar lite till den nu, just i det här området och historien. Fynden, betyder det att alla med egna ögon kan se att det har varit en våldsam explosion här? Det kan ni se ännu bättre där på fyndplatsen. Ni kommer att se precis en spricka som av olika bredd på ungefär 2 meters längd. Och det här material som vi då ska kunna berätta om här på meteorian i den nya utställningsutrymme som är planerat här som en förlängning på den här meteoritladan. Voisitko Satu näyttää siihen, missä oli se kraatterin synty, että mitä siellä tapahtuu, missä niin kuin liikutaan? Siellä on myös se keskuskohouma, missä me nyt ollaan. Kyllä joo. No, kraatteri syntyi itsessään, se on valtava väkivaltainen tapahtuma. Kyllä, ja kraatterihan voi syntyä siis kiteiseen kallioperään, merelle tai sedimenttiin, kivialustalle. Ja tässä tapauksessa on tosiaan ollut se matala meri, mutta siinä kun asteroidi sieltä avaruudesta tulee kohti maata ja tapahtuu tämä kahden taivaankappaleen törmääminen, niin se synnyttää sitten erityyppisiä kraattereita. Ja hyvin tällainen yksinkertainen kraatteri on muodoltaan maljamainen, niin kuin meteorikraatteri Arizonassa, joka on varmaan se yksi maailman tunnetuin. Eli se on hyvin pyöreä maljamainen kraatteri ja kooltaan pieni, ne on yleensä alle 3 kilometrisiä. Sitten kun kraatterin koko kasvaa, sieltä tulee vielä vähän isompi. Sanotaan, että Sörikärdenin asteroidin koko olisi ollut jo 300-350 metriä läpimitaltaan, niin se aiheuttaa isomman kraatterin. Ja siinä sen kraatterin syntyvaiheessa tämä alla oleva kallioperä sitten kohoaa ja syntyy se keskuskohouma, ja se kraatteri sitten tuonne sivulle myöskin avautuu. Ja nyt kun jos tässä on ja on ollut sitä merialuetta, niin todennäköisesti se on vielä laajempi se kraatteri, eli Sörefjärden voi olla vielä isompi loppujen lopuksi kuin se 6 kilometriä, jos tuolta reuna-alueelta aletaan löytää lisää merkkejä sitten vielä, mutta sitten tämä lopullinen rakenne on tuollainen, että siellä on keskuskohouma ja sitten reunat, ja ne reunat sitten yleensä vielä romahtaa, että se rakenne ei kestä sitä muotoa, vaan ne reunat romahtaa. Ja täällä on myös käynyt niin, että nämä kraatterin reunat on romahtanut sisäänpäin. Alltså det är en väldigt våldsam företeelse, stort nedslag av en asteroid som i det här fallet har varit ungefär 300 meter i diameter. Och när den kommer med en hastighet på 20 kilometer i sekunden, så kan var och en föreställa sig. Vi har ju animationer här som visar, men vi har knappast tid just nu, att det är bara någon minut långa, men där det visar det här nedslaget. Ja, är vi klara att börja ge oss iväg till Söderfjärdsbacken, så tack här
Satu en gång till och ni andra som har varit med. Det är verkligen. Här ser man ännu det här materialet. Finns ännu några bitar kvar här? Ja, här finns. Alla ska få en bit. Okej. Man kommer hit idag. Här får man hämta sig någon. Ja. Okej. Här har vi då en av de här fem sprickorna. Det här är en av de största. Och om ni ser här då, så är det här då det här 1,88 miljarder, 1880 miljoner år gamla urberget här, migmatit. Och så har vi då den här sprickan som börjar här någonstans, ja, det finns, där finns en grön bit av det. Och så går den, här är den då ganska tjock. Den är 20 centimeter på vissa ställen. Så går den vidare här och så är den smalare här några centimeter. Och så går den förmodligen i berget dit under ännu. Och om vi frågar dem som nu ser det här för första gången, ser ni att det är någonting speciellt med det här? Nej. Nå, när du nog säger. De här har sett det så många gånger. Alltså det är gult. Sä kerrot vähän vielä Satu tästä keltaisesta. Täitteestä. Joo, siinä se väri tulee, toi kellertävän tai ruskehtava väri tulee raudan oksideista, että niin, et siinä on sitten sitä värieroa, että toiset juonet on vihreitä ja toiset on ruskeita, kun tässä on sitten raudan oksidia, mutta niin muuten ne on niinku samaa materiaalia ne kaikki juonet, että niin hyvin tämmöistä hieno rakeista hiekkakiveä, sedimenttikiveä tai silttikiveä. Mutta tämä kerroit jo. Joo, men alltså man kan föreställa sig det här. Alltså den våldsamma explosionen där ute när den här drygt 300 meter stora asteroiden slog ner. Berget sprickar här på många ställen i stora och mindre stora sprickor. Och sen kastas det in material, om man säger det enkelt, så är det alltså lera och sand från sjöbotten som kastas in i de här sprickorna. Och sen under miljoner år så tätas det här ihop till sten. Men den är väldigt skör, den här stenen. Så nu ska ni få varsin bit av den här som minne då ni har kommit hit. Men Jenny vill säkert berätta lite var befinner vi oss. För vi kommer att täcka in det här materialet här med en presenning. Johan, har du presenningen med? Så då ska vi täcka in det för att bevara det här tills det går att göra definitiva åtgärder för att bevara det. Ja, Jenny, varsågod. Ja, vi befinner oss nu på Östra Fjärdsbacken, det som är Malax kommuns nyaste bostadsområde. Här finns 130 tomter, varav då cirka 20 är reserverade i dagsläge. Och som ni ser har det börjat komma upp lite hus här också redan. Det här bergsprickan, som jag kallar det, så finns på vägområde egentligen. Men att vi kommer till undanta just den tomt som nu närmast berörs här från försäljning i det här skedet och fortsätter att diskutera med det här gänget som har sakkunskapen i det, att hur vi kan hjälpas åt att lite bevara den här sprickan, kanske pensla fram den bättre på det viset, så får det vara ett fönster in till historien som då också berättar någonting om vad som har hänt här för miljoner år sedan, som är väldigt unikt för hela området. Och vi tänker att det kan vara intressant både för boende men också då för omvärlden och forskare och andra intresserade att kunna se den här synlig. Så att vi diskuterar vidare hur vi kan bevara det. Så i det här skedet är det en tomt som undantas från försäljning tills vi har mer klarhet i hur det specifika området kan bevaras. Och i övrigt påverkas ju inte området, utan det fortsätter förverkligas och husen byggs och de som flyttar hit får njuta av den här unika omgivningen som finns här med både utsikten och historierna. Så det. Tack.
Ja, Johan, du har rört dig mycket här ute och det är du som har hittat de här märkvärdiga sakerna. Berätta lite mer om vad det kommer sig att du börjar springa här i skogen. Ja, det beror nog på det att vi i meteoria-sektionen så bad Mats mig att då vi, jag föreslog ju att vi ska då det, de bygger kommunaltekniken här, ska vi ta och hålla ögonen öppna och vad som vi hittar här. Och han då gav mig lite som uppgift att köta om det här. Och det har jag ju gjort nu här i ett år ungefär. Och allt möjligt sånt här har vi hittat. Jag hittar hela tiden nya saker. Och jag är alltid ut och motionerar och så där och cyklar och så. Svänger jag ner här och gör nya fynd nästan varje gång. De här fynden, ser du förrän det arbetas någonting med marken att det ska finnas någonting? Eller är det först när man börjar spränga och gräva som du hittar saker? Alltså nu är det ju de flesta sakerna vi hittar efter de har sprängt. Inte såg det här ut för någonting. Att man hittar inte som det här på vad som är berghälla här på vägen. Inte fast det är någonting att inte så. Det är först då de här sprickorna öppnas som man ser allt. Samma sak är det på ett annat ställe här där vi har hittat de här suevitstenarna. De har sprängt dem för botten för en brunn där och så kom de fram. De flög omkring där och då vi plockade ihop dem. Att jag har 100 kilo där hemma av dem. Och plus de som finns på meteorian. Vi ska då på meteorian i en av de där ladorna ska vi göra ett lager för de här stenarna som jag hittar. Så att de ska inte vara hemma hos mig utan de ska vara på meteorian. Jag funderar också på, nu är ju med att det här nu var ett byggnadsområde, men det byggs ju på många platser. Har du någon kontakt med jordbyggaren som arbetar i Sundamområdet? Nej, jag har nog, det är sporadiskt om jag vänder in på något ställe och tittar åt. Men det är väldigt mycket, här på sidan har vi hittat nästan allting. På Öberga har jag hittat bara några få stenar som har varit intressanta. Men det är väldigt, väldigt stor skillnad. Men det beror ju förstås också på att istiden har ju fört material hit och inte Öberga. Och det är andra, från andra sidan det har kommit där då. Men riktningen är ju från Öberge hitåt över kratern då, och det har ju lossnat massa sån här kamriska sandstenar, sån här runda som vi hittar de här fossilerna i, så hittar vi överallt här. Det kommer inte hit en gång som inte jag hittar en sån sten av någon slags storlek och intresse. När det gäller arkeologi så får man ju skydda de områden där det ska finnas någonting intressant, och så får man inte vidta några åtgärder förrän det undersöks ordentligt. Hur är det med geologin, vet du det? Nu finns det möjlighet att skydda på de grunderna också nu. Men vi har ju inte valt den linjen här att vi ska ta i och försöka stoppa någonting, utan vi har följt med och det har hänt här och det har gått bra tycker vi. Men nu har ju Malax kommun tänkt bevara den här hällen här åtminstone för framtiden, att folk ska få komma hit och se på det här och bekanta sig med det. Hur är det med byggaren? Är de glada åt att ni springer runt och tittar, eller tycker de att det blir svär? Nej, vi har nog försökt hålla oss undan de där byggtomterna, utan det var nog före. Förstås tror jag nog att den här entreprenören för det här området var lite orolig att vi skulle ställa till med någonting. Men vi tog ju den linjen, öppna linjen, att vi med samarbete med dem, vi begärde alltid lån och vi for hit och de visste å det. Och på det sättet har vi, den linjen har vi tagit i det här.
helt öppet. Och de här egna hemstomterna så har jag inte varit och tittat på något. Jag tycker vi klarar av det utan det. Med tanke på det unika som det i alla fall är och värdet utav meteoritkratern här i Sundom, tycker du att det på riksnivå borde utfärdas några dekret för att bättre utforska det som finns här runt omkring? Nå, jag får ju ha min åsikt om det där, men jag tycker nog att vi ska hellre då försöka så här i samarbete med kommunen och byggarna här, att vi inte behöver med något dekret. Vi ska hitta det som vi vill få fram här. Och jag tycker vi har kommit fram till så mycket nu redan och inte har vi ju behövt något. Men nu finns det möjlighet till skydda de här ställena på laggrunder och sånt. Men det har vi inte ansett att vara nödvändigt. Jag har ju blivit lite intresserad av stenar, men jag har lärt mig väldigt lite. Men när jag är ute och går så tittar jag ofta på gruset man lägger på, krosset. Mm. Och beroende på varifrån det kommer så tycks det vara lite olika. Men i mina ögon så ser det ut som inte det är halvädelstenar som ligger krossade på vägen. Hur gör du med sånt här och vad tänker du? Nå, jag tycker nog sån här krosssten så är jag inte intresserad av. För att det kan ju vara varifrån som helst. Men däremot är jag intresserad av de här ställena de kommer från. De här bergtäkterna. Här finns ju en bit, mot Solv här finns ju en stor. Och där har jag nog varit och tittat. Inte för att jag tycker så något speciellt där den gången. Men man borde ju vara väldigt koncentrerad på det och försöka se om det skulle finnas några intressanta saker. Som det ju sa, hon ju sa här att det flyger ju långa vägar. Att det kan ju hända att det skulle hittas där också någonting. Kanske mera då på ytan av det där bergstäkte. Det byggdes ju här i Sundom på det vi kallar för Monton som Vasastad har bebyggt. Mm. Du vet vilka det är. Ja. Har du undersökt där hur det ser ut? No, jag har nog varit, men jag tycker den tiden jag lär ju mig mer och mer om det här och då kunde jag mindre än vad jag kan idag, så jag kunde ju ta mig en titt på nytt på det. Och om det skulle hittas något intressant, för inte det är ju långt bort heller från kratern. Det ska jag nog bli, jag tror faktiskt jag ska fara dit något tag och gå och se, men inte har jag några stora förhoppningar. Mot Gröna ön så finns också ett gammalt stenbrott. Ja. Har du varit där och tittat? Nu har jag varit och tittat, men och faktiskt nog kanske med de här ögonen, som, men inte här där sitt någonting heller inte. Men som sagt, man lär sig hela tiden. Och det här trodde ju vi, sån här trodde vi ju inte att skulle vara intressanta. Förrän det ju faktiskt var intressant. Då hon var så insatt i det som satt och är. Och det här var ju faktiskt en sensation då hon hittade det här. Då får vi väl säga, om det är någon vägbyggare eller markplanerare som också ägnar sig åt sprängningsarbeten. När ni ser någonting lite speciellt, då kan ni ta kontakt med Johan. Så får han komma och se, eller hur? Eller Mats. Mats är väldigt intresserad hela tiden också. Vi är ofta ute tillsammans och tittar på sånt här. För det är ju som bättre det om man har, han är ju ändå sakkunnig på geolog så, och jag är amatör. Så, mest bara intresserad. Så, men vi är ute ofta och vi har varit mycket här nu. Nåja, intressant att höra och hoppas du får hitta nya intressanta saker. Ja, jag hittar hela tiden.